Hejsan och välkomna. Hej, hallå allihopa. Hej Jakob. Hej. Här sitter vi. Igen. Ja, fast vi sitter i en liten studio den här gången. Ja. Det har vi aldrig gjort för de här, va? Nu ska vi se. Andra, var det 32, mer? Nej det gjorde vi inte. Så det här är ju ett litet koncept som vi kör i den här kursen och kommer vara. Nu är vi ju inte så många campusstudenter här. Nej, så att ni hade skrivit lite om det. Ni får komma hit och stötta Per lite. Ja, men nu tänker vi i alla fall att vi sitter och kör liksom lite dubbelt här. Mm. Vi gör det i, har gjort det i 031. Har gjort det ungefär nu, ja, på 032, för det har varit lite samma där också. Mm. Samtidigt som vi då tycker att det är ganska bra, för då sitter vi en ställer frågor och är lite sådär, och en annan kanske berättar och man diskuterar lite saker. Ni kommer säkert märka att det är en av oss som har planerat föreläsningen och den andra liksom flikar in lite. Så det kan ni skriva efter och gissa vem som har vem. Så blir det intressant. Ja. Frågor och kommunikation med oss går ju att ske helst då, eller ja, via Slack-kanalen kör vi. Den har vi uppe här. Så vi kör inte via YouTube. Jag tror att det är 8, det är 6 stycken då antar jag som är med den. Du och jag är väl också med där. Så det är några till som borde dyka in där. Och idag så kör vi som vi brukar göra. Vi tar en liten introduktion till kursen. Ja, vi har en kurs som heter 2DV 514. Jag har inte riktigt lärt mig det utan till än. Men den heter Configuration Management for DevOps. Så det kan vi ju diskutera lite det namnet sen. Precis, det kommer vi ju faktiskt till redan idag. Lite definitioner av de olika begreppen. Men om vi utgår lite ifrån kursplanen, vad den säger. Så det som är intressant här kanske är just förkunskapskraven. Man ska ha minst 60 HP avklarade inom datavetenskap. Och ett DV 032. Ja. Där är det väl några som har lite kvar och så vidare. Men okay. Vi har haft lite omexaminationer där med på den nu. Faktiskt. Så är det några som har planerat att gå kursen, inte har den här kvar, klar, så får ni kontakta oss så fort som möjligt. Mm. Det så blir får vi se om det går att, precis. Vi kommer ju kolla här i slutet på veckan eller början på nästa vecka vilka som faktiskt är behöriga att gå den. Och har vi inte hört någonting från er, då blir ni avregistrerade. Om ni har registrerat er på den. Något annat för er i trean kan jag ju ändå ta nu. I höst nu så har ni säkert sett att ni har fått upp fler kurser att anmäla er på LAD och webb. Innan så var det ju bara de första de gick just nu den här läsperioden. Men ni har haft 3 och då undrar ni säkert varför, dels varför det är mer än 2 och varför det inte är 4. För det är faktiskt 4 kurser på en termin. Och svaret på den första frågan, vilken det nu var, när det gäller varför ni har det här. Detta är något nytt som har kommit nu. Jag vet inte om det är inför den nya LADOC 3.0 eller vad det är de håller på med, uppgradera de administrativa systemen. Men man ska i alla fall till termin registrera sig. Så att allt ni får upp där, om ni planerar gå det, så ska ni anmäla er på det med en gång. Ja. Och varför var det då 3? Ja, vi har ändrat om lite. Det var en diskussion på Slack innan sommaren där. Att man ville byta ut en kurs. Den här arkitekturkursen. Ni tyckte att det har varit rätt mycket arkitekturkurser. Det kan jag hålla med om. Så den kursen vi har bytt ut emot är praktisk agil systemutveckling. Den går nämligen den läsperioden i slutet. Och våra administratörer håller på att jobba med att få in den här så att ni ska kunna anmäla er på den. Och det ska in en ändring av utbildningsplan och sådana grejer. Det tar lite tid i den här apparaturen, men det ska vara klart under de närmaste veckorna här. Då kommer jag lägga ut också i Slack och informera om det. Men om ni inte redan nu ser 4 kurser så kommer ni att få upp den fjärde där alldeles snart. Ja. Det var ju lite utanför den här kursen kanske, men ja, vi passar på. Lika bra att informera lite om det. Vi ska se så att det inte var något mer där. Nej. Nej, det ska finnas lite mer tycker jag. Precis. Det blir tokigt. Vi ska hoppa lite. Så gör vi det i rätt ordning. Jaha, du hamnade längst ner. Ja, jag tror det. Ja. Så det här är kursmålen. Vad det är ni ska lära er under de här 9 veckorna. Och den första delen handlar ju mer en teoretisk del kanske då. Att jämföra olika
tekniker och plattformar för att konfigurera upp en servermiljö. Mm. Det finns ju ett gäng olika där ute. Mm. Så de ska ni titta lite på den första delen. Sen handlar det ju hela kursen egentligen om då att kunna generera upp servermiljö automatiskt. Mm. Vi kan väl säga, det kanske kommer lite sen hur vi har delat upp det, men det här är ju liksom kursmålen som ska ingå i kursen och som så vi har väl valt att dela upp det lite, dels alltså vi börjar teoretiskt lite mer, alltså förklara begreppen och sådana saker. Och man får göra en liten egen utvärdering som i och för sig blir ganska praktiskt i och med att det är verkliga verktyg man ska utvärdera. Och sen i slutet så har vi då mer ett praktiskt projekt. Mm. Det är så vi brukar ha gjort det de senaste kurserna, att vi börjar med teorin, lära oss bakgrunden till det och sedan applicera detta med lite praktik. Så egentligen de tre första punkterna här är väl lite det vi kommer ta i de kommande föreläsningarna här nu. Och även den sista punkten där att förklara lite vad konceptet DevOps är. DevOps kommer vi in lite på idag, tänkte jag. Det är ju egentligen ett begrepp som genomsyrar allting, så det är, de flesta av er känner ju till det, men vi gör ändå någon slags ingång till det här idag här efter introduktionen. Monitorering har vi ju pratat om lite tidigare. Det blev, vi lyfte bort det från 32an för vi insåg att det blev lite för mycket och då återkom, vi lovade ju återkomma till det i den här kursen. Ja. Så det ska in och det kommer ju framförallt inom den praktiska delen som ni faktiskt ska övervaka både applikation och kanske själva driften. Men det kommer också vara en föreläsning till det. Ja, det kommer kopplas en föreläsning till det. Hur har vi då valt att dela upp det här? Nej, det gör inte allt som jag vill. Där har vi den första delen. Vi har delat upp till två delar. Den första delen har vi valt att kalla Configuration Management Teknik. Teknik, alltså olika... Det finns ju många olika namn på det här, men alltså de definitionerna och termerna och vad som finns där ute med en teoretisk del kanske då. Mm. Och sedan så har vi lagt in ett gruppprojekt, för det tycker vi att det passar den här typen, att man faktiskt jobbar tillsammans och inte bara sätter upp sin egen miljö, för att så kommer det inte riktigt vara sen när ni inte och jobbar. Och det är ju väl roligt på alla sätt, sätt och vis. Ja, det tror jag. Nu är ni så pass få också, så det är... Det är ju ganska lätt uppdelat. Ja, jag tror det är med. Och lite mer detalj då. Den första, det här har vi pratat om redan lite då. Vad de, målet med den första delen är. Och vi kommer ha tre föreläsningar här i den första delen. Börja med den första efter den här introduktionen. Och sen så själva examinationen kommer bestå av en skriftlig examination, alltså en inlämningsuppgift. Ja, det kommer handla om egentligen en utvärdering av olika, vad ska vi säga, configuration management tools eller verktyg. Ja. Ni känner säkert igen Ansible, Puppet, Chef. Och... så det kommer vara egentligen, kolla lite... På kanske lite högre nivå vad de har för likheter och olikheter i vilka sammanhang de passar och sådär. Och kanske till och med då tycka till lite själv om det här och faktiskt kunna påverka sen när man går in i grupparbetet att nej men det är den här, det här verktyget det kommer, vi vill jobba kommer alla med. Välja en och samma, då kanske vi delar upp den då, för det kanske är intressant att ha mer än en. Det får vi se. Det kan ju vara så också att det redovisas i och med att man har ett par olika grupper som redovisar för varandra så att man kan lära sig av varandra. Precis. Och det var ju den andra delen då, och där är det ju de här kursmålen som blir intressanta, alltså att kunna skapa en automatiserad servermiljö och kunna övervaka den och utföra kanske vissa saker beroende på vad övervakningen säger. Och där har vi två föreläsningar och där har vi bland annat monitoreringen. Och nu kommer jag inte exakt ihåg i huvudet vilken den andra var. Jo, det var nog practices, alltså hur man faktiskt ska gå tillväga. Och det kommer examineras individuellt. Man kommer alltså ha en muntlig examination, precis som vi brukar ha. Man kommer under projektet att få skriva
en liten personlig dagbok så att vi kan skilja vem som har gjort vad och så vidare. Mm. I och med att ja, det... explorationen blir ju individuell, den gör den inte i grupp. Man kommer få göra lite individuella reflektioner kring projektet. Och vi är inte riktigt färdiga här med det här. Det är mycket möjligt att vi kommer ha att ni kanske ska presentera lite för de andra också vad ni har kommit fram till och hur ni har gått iväga. Så att ni kan lära er lite av varandra. Mm. Jag har ju satt upp en liten planering, det är lite preliminärt, men ungefär så här kommer det gå till där första veckan, det är alltså vecka 35. Så introduktionen nu och sen har vi definitions, en föreläsning om definitionerna kring de här begreppen. Sen har vi lite material som ni vill, det kommer fyllas på med mer inställningsmaterial. Och ja, vi har väl lite tillhörande den här första lektionen som man bör kolla upp lite. Kanske. Du har ju satt ihop ett learning object om Linux och Bash. Precis, jag har lagt det också. Om vi tänker på 031 och 032 så gjordes det väl aldrig riktigt något material kring just Linux och Bash och Bash scripting och sånt där. Det gjordes till det här året och det är ju ganska, i och med att vi nu ska jobba mycket med automation och scripting och sånt där, så har jag gjort så att ni kan titta upp det, ni som kanske är lite osäkra på hur man jobbar med bash-skripning och sånt. Vill ha en liten repetition kring Linux och sådana grejerna. Så det finns en länk till det, vilket då skulle passa ganska utmärkt. Och den här första lite lugna. Ja, man kan titta på och sådär där med. Så att man kommer igång och känner sig hemma på det så man inte är lamslagen för terminalen och skripning där. Sen har vi två veckor därefter där vi har en föreläsning och att ni jobbar med den här uppgiften egentligen. Mm. Som ligger ute men den är inte spikad än. Precis, alltså ni kan titta lite på den uppgiften. Den är kanske inte helt utformad i alla så, men det kommer ju inte bli några större förändringar. Utan den beskriver ju ganska tydligt, alltså ungefär vad det är ni ska läsa inne på kring den. Så man kan ju absolut börja lite med den och fundera lite på det. Mm. Sen kanske vi kommer hamra ut lite. Ytterligare punkter i den. Precis. Vilket kommer kanske höra lite till den föreläsningen nästa vecka då också. Som kommer Så att det har ju ända, ni har ju som ni såg här, vi har ju den här nästa och vi har ju inte fyra veckor på er för den första uppgiften. Mm. För den ska inte in på fredag där vecka 38 och där har vi inga föreläsningar alls den veckan. Så då har man ju lite tid att repetera Linux eller läsa in sig på den och det är learning objektet och sådana saker, så det finns ju lite sånt. Sen vecka 39 så börjar själva projektet då, men vi fortsätter även med föreläsningar och har lite handledning på tisdag och torsdagar. Om det behövs, jag tror att det är en timme som har avsatt varje, vi får se hur mycket det används, annars så för ni av er liksom, så ser vi om vi kan hjälpa. Ni kommer ju jobba i grupp så att jag är inte säker att ni kommer behöva riktigt lika mycket hjälp här under projektet. Och sen fortsätter det egentligen så de sista fem veckorna och någon deadline där vecka 43. Förmodligen, jag tror att det skulle vara intressant eller kul att ha någon liten presentation av. Ja, nu är vi så, som sagt så få också så det tar inte så lång tid. Och det blir lite mer familjärt kanske. Nu är det här preliminärt. Ja, det står. Fråga där om det ligger ute någonstans på webben. Absolut, jag kan faktiskt gå till kurshemsidan. Jag vet inte om du menar just planeringen. Ja. Jag har uppdaterat kurshemsidan här. Så här har vi ju Slack-kanalen och schemat. Schemat var fel innan var till något annat kurs, men nu ska det vara rätt. Här har vi planerat planering. Och där ligger det. Och här uppdaterar vi dem vi märker att det blir någon förändring. Perfekt. Ja, här ser ni uppgifterna, men ni ser att den är överstruken här och jag har skrivit att det här är ett draft. Och så länge den texten och den är struken där så kommer det att kunna ske förändring här. Men den ger ju ändå en liten... Ja, och det är ju båda de här delarna som är... Även om man har en part 1 och part 2 här så är exklamationen... Det här är båda man ska göra, det är inte bara den första. Sen kommer mer information om grupparbetet senare. Vi har lite kurslitteratur till den här kursen. Där håller Johnny den. Infrastructure as Code, som kanske är ett bättre kursnamn egentligen kan jag tycka, men ja, skitsamma. En klassiker vad det gäller egentligen det här, den här visas till när man läser artiklar och sådär. Den är väldigt generell kan vi väl säga, alltså det är ingen bok i pappet eller käff eller någonting sånt.
Vilket jag tycker på sätt och vis kan vara ganska bra, för där händer det ganska mycket ganska fort. Utan den här är väl lite mer, ja, de liksom med högnivåbegreppen och lite sådana saker. Och vi kommer väl ganska tydligt bygga föreläsningarna kring den här. Som till exempel den vi tänker hålla efter, det är egentligen kapitel 1. Mm. Vi kan ju lägga ut lite läsanvisning om vi vill det också, men annars det, följer vi de här olika delarna i boken till mångt och mycket. Så den har vi, och den rekommenderar vi ju verkligen då att man kanske träffar sig. Den var sådär jättedyr faktiskt. Den är väl värd det, tycker jag. Nej, där kan jag ju inte klicka på fel skärm. Ja, 300 spänn. Det går säkert att hitta billigare. Nu tror jag den faller i precis för att vi beställer det via. Ja. Sen har du lite andra böcker också. Vill du prata om dem nu eller? När vi ändå håller på med boktips så... Vi kan väl börja med, alltså vi vad heter den i de andra 031-0? System Administration, den valde vi väl innan vi hittade den här, kan jag tycka. Här är en bok som heter The Practice of Cloud System Administration. Ja, det syns, du får helskärma oss kanske. Ja, det kan jag göra faktiskt, om jag får låsa på det. Så. Så där heter den. Det här är volym 2 egentligen. Det är en serie av de här två böckerna, tror jag. Så den första var volymen. Jag tror inte den här fanns faktiskt när vi hittade den. Den passar bättre. Alltså jag tycker att den här passar. Nu har inte jag läst igenom hela, men den är verkar jättebra för egentligen ha en bok som följer hela utbildningen. Ja. Den tar egentligen mycket som trillar mellan stolar och lite sådana där ganska praktiskt, men även hänvisningar till akademiska studier och sådana saker. Så det jag har läst hittills i den här tycker jag passar väldigt bra. Och det är väl frågan om inte vi ska ta in den i 031. Jag hittade den som sagt först förra veckan och fick den då, så att vi har inte hunnit. Så den kan, det är ju ingenting vi har som kurslitteratur eller så för er än. Men det var ändå ett litet boktips som kan vara bra att kolla upp. Så... Ja, ni fick titeln där så ni kan googla på det. Vi kan ju lägga ut dem också på... Det kan vi, men vi kan också glömma det, tills vi kommer upp på kontoret. Sen har jag en annan liten bok som också är en klassiker vad det gäller egentligen det vi ska prata om, DevOps-tänket. The Phoenix Project. Det är många som hänvisar till den. Det är lite mer en novell, en liten berättelse mer om ett struligt företag kan man säga, där det helt plötsligt går åt helsike med alla system och hur man gör resan till att mer, ja helt enkelt till att få in hela DevOps-kulturen i det. Jag har väl hunnit halvvägs i den här, och det man kan säga hittills är väl att den är ju väldigt amerikansk. Den beskriver en amerikansk företagskultur och lite sådär. Det är lite ibland helt fantastiskt hur saker löser sig och ibland lite sådär, så det är lite... Det är lite drama. Så. Är det skriven från verkligheten eller är det helt... Jag tror att det är viss procents verklighet. Ja. Nej, ja, jag, det är ju inte en dokumentär riktigt. Nej. Det är det inte. Men den, oftast när man läser artiklar och sånt här så hänvisar de till det. Och vill man ha en bok och läsa på sin fritid i nattisvård så kanske man inte väljer de här ämnena. Men skulle man nu göra det så kan jag rekommendera den. Den är inte speciellt svårläst heller, utan den går ganska lätt fram. Mm. Så det var allt för boktipset. Ja. Så. Kurshemsidan har vi behandlat. Ja, allting annars, alltså diskussioner och frågor tar vi via Slack. Nu såg jag att det var 11 där, så nu har de flesta nog dykt in där, tror jag. Och när det gäller mejlen, precis som vanligt, det är bara privata, eller om vi begär inlämningsuppgift och sådär som skickas på den. Just det, vi har en sån mejl. Ja, det var väl det för kursintroduktionen, tror jag. Några frågor kring kursen som ställde de i Slack där, upplägget. Precis. Och så, det ger sig väl. Vi ska väl säga det här som vanligt, när vi kör lite kurser för er så är den här helt ny. Ja. Med allt vad det innebär.
Det kan vara att ibland har vi inte tänkt till lite vilka saker som kommer i en viss ordning och sådär. Men vi försöker väl ha någon slags struktur. Nu har det ju blivit lite så om man tittar på 032, 031 och den här att vi har insett att vi får hoppa och plocka lite saker här. Ja, vi flyttar ju vissa delar ibland så här nu under årskursen. Så att för oss är det lite svårt att veta, okej. Har vi tagit upp den där delen för de här studenterna eller kommer det i nästa kurs? Då? Ja. Och därför har vi heller ingen kursutvärdering att visa. Nej, det har vi inte. Det är som sagt första gången den här går. Det är nog första gången jag också sett någon som kör en kurs kring det här i universitets... Det tror jag att det finns något liknande. Alltså det finns ju säkert kurser alltså för företag och annat att gå och köpa för att lära sig Puffet eller något sånt där. Men då är det ju en specifik teknik. Inte på den här nivån. Så det är, och det är lite ny mark för oss också. Det ska vi vara villigt erkänna att det är. Jag kommer ju som ni vet mycket från utvecklarhållet och egentligen inte så mycket hållit på med operation-delarna och sådär. Jag kommer ju ändå från operations, men det var, när jag var ute och jobbade då fanns inte mycket av de här principerna. Utan visst, det var mycket har hänt. Men det är spännande tycker jag. Vi har också fått in väldigt mycket nya studenter i år. Det kan vi säga att det är som går årskurs 1 nu då. Så att ni får gärna, jag ser ju redan nu att ni har hjälpt dem igång och svarat på frågor och lite sådär i Slack. Det är jättebra. Det uppmuntrar vi verkligen. Då känner de sig lite välkomna också. Jag tror att vi har en, kan det vara en 70-80 på distans, något sånt där. Nej, nu pratar jag, jo, det var de nästan. Och ett 30-tal på campus. Så att, det är jätteroligt. Få Per lite nya vänner. Ja, precis. Nej, och det, ja, vad beror det på? Dels beror det på att vi tog in väldigt många. Ja. Och sen gjorde vi lite ändring i kraven för programmet. Vi sänkte, vi tog bort ett av mattekraven. Det sänkte det en nivå. För vi insåg att vi hade inga kurser som egentligen krävde det. Nej. Och det gjorde nog att vi blev en annan målgrupp som kunde söka programmet helt enkelt. Sen så inbillar vi oss också, eller vi i våra ljusa stunder tänker att alltså intresset för de här grejerna börjar, alltså det börjar bli en större medvetenhet om det. Vi märker det hos företag. Ja. Vi var iväg på en konferens. Ja, men också student, vi har fler studenter nu som har gått som pratar. Jag hoppas att vi pratar lite om det ute och kanske rekommenderar det till vänner och så om ni tycker att det är en bra utbildning. Nej, och som sagt, vi var iväg på en konferens nu innan semestern och man märker ju att företagen tycker att vi ligger ganska rätt i det vi tar upp och att de tycker att det är väldigt spännande att det finns utbildningar kring det här finns... och att det börjar bli sug på den här kompetensen också. Det märks jättemycket på företagen att de behöver, och det är många som fortfarande, när ni kommer säkert bli lite skrämda över hur kort de har kommit i de här processerna. Mm-hmm. Så ni kommer nog få hjälpa till jättemycket, tror jag. Och driva företagen framåt till den här, till DevOps eller vad ni ska kalla det. Och det är väl det vi ska prata om nu. Vi ska gå över... Nu får du byta bild också. Ja, det ska jag göra. Jag ska fixa till här först innan. den kan jag ta här. Så nu är det bra tv här. Jajamän. Får du göra lite pausunderhållning. Så. Nej, jag drar.